Ja, då hoppas vi att ni har fått med lite kaffe och sådär. Och det här blir en jättebra övergång nu till nästa programpunkt då, som är att vi ska träffa Bella Rune, som är en konstnär som hon arbetar med väldigt många material och tekniker, men en del av hennes konstnärliga praktik är att hon också jobbar med augmented reality. Och här i Västerås så har hon gjort ett konstverk som heter Bella Runes portal, som man tar del av genom att ladda ner en särskild app och gå ut i offentliga rummet. Och vi var ju inne lite grann på det tillsammans med Karin och Fredrik här, att en av de frågorna som vi här på Konstmuseet var lite intresserade av när vi samarbetade med Bella var ju också alltså det här med offentlig konst. Vanligtvis när man jobbar med offentlig konst så handlar det ju väldigt mycket om vem som faktiskt äger marken som konsten ska stå på. Vem äger den fysiska platsen? Vem har tillgång till det? Men när man då väljer att jobba med konst som är immateriell så kanske det uppstår andra frågor kring liksom ett immateriellt offentligt rum, ett digitalt offentligt rum. Och det ger ju också möjlighet att ta sig an liksom nya platser som man faktiskt då kanske inte äger men tycker är intressant av andra anledningar. Så att jag hälsar Bella Rune välkommen. Tack så mycket. Så roligt att vara här och så fint att höra presentationen. Jag är konstnär som sagt och jag är tidigare professor på Konstfack på textil. Och jag har jobbat med appar sedan 2015. Så att jag på något sätt så känner jag som att jag är en så här, jag är liksom gammal i gatan. Men och jag kommer att presentera för er idag lite av. Vi ser bara att jag får rätt presentation. Lite av det material som jag har arbetat med. Och kommer att visa min senaste app. Så varför börjar man jobba med AR kan man ju fråga sig. Och telefonen är kanske det som intresserar mig mer. Jag är ju intresserad hela tiden i min praktik av, vad ska man säga, en lite irriterande verklighet. Det kan vara noppiga garner, men telefoner irriterar också mig för att de alltid blir som ett lager emellan en upplevelse och personen som tar bilder bara istället för att titta på konsten. Och samtidigt så är det en apparat som har potential för poesi, och det är ju det som intresserar mig som konstnär. Det är ju att tänka, hur kan jag använda den här nya tekniken för att skapa poesi? Precis som när surrealisterna inspirerades av när man kunde, till exempel när man började röntga människor, och när kommer ny teknik så måste konstnärer ta sig an det. Så det är det jag har gjort. Det här är de appar som jag har gjort sedan 2015. Konsekvensanalys, som var den första appen, var långt innan Pokémon Go kan man ju säga. Jag har tidigare jobbat med för pengar, så jag har jobbat med manus inom spelvärlden. Det var väldigt länge sedan, men jag har alltid följt vad som händer i teknisk utveckling, det intresserar mig. Sen har jag gjort flertalet appar, och min sista nu som jag gjort på Munkmuseet i Oslo som bara öppnade för kanske 3 veckor sedan. Så detta är det jag kommer gå igenom, och i den här presentationen så ska jag nu försöka, det här är liksom ett experiment, försöka att ni kan använda apparna på bilderna som visas. Så att om ni vill ladda ner konsekvensanalys och Munk Manicure så är ni välkomna att göra det. Men det är ju såklart inget måste. Jag tänkte att jag skulle börja i Västerås. Börja med det verket som jag skapade för Västerås 2020. Precis när pandemin drog igång. Jag och Jonas Nobel hade också en utställning ungefär samtidigt på Västerås konstmuseum, som hette Varje mirakel kräver ett offer, arbete utfört i Västerås. Och som på ett sätt med analoga skulpturer försökte närma sig det som man då, om man säger immateriell konst, är ju väldigt mycket material, serverhallar, kablar, och det vet vi nu i det här laget. Men det som triggade mig med att göra någonting permanent var både att göra någonting som är platsspecifikt. Det digitala vill ju liksom vara överallt och access dygnet runt 24/7 hela tiden. Att göra ett verk som var digitalt men som var bara på exakt den platsen. Att kroppen är på den platsen där verket finns. Det intresserade mig. Jag har ju mycket saker som har att göra med kanske att försöka koppla ihop
som att säga, det digitala är den fysiska upplevelsen och det fysiska är den digitala upplevelsen. Så att här ser man ett exempel då på vad jag valde att göra till slut. Det var att jag på de här privata gatorna som faktiskt det här är i Västerås, så digitaliserade jag de element som jag hittade på gatan, såna här betongsuggor, gatstenar, och skapade då enligt egentligen vad man kan säga är publika konstens monumentala skulpturer, fast i en värld där det då inte fanns friktion, tyngdlag, lukt, underhåll. Man kan säga så att om det förra appen kostade några miljoner, så jobbar jag med budgetar som är kanske ungefär runt 100 000. Jag jobbar ofta med, jag har jobbat med två stycken programmerare som sitter i min ateljé, vi jobbar tillsammans, vi jobbar fram saker, vi är väldigt hands on. Först jobbade jag med Bisse Mattsson som jag utvecklade konsekvensanalys, min första app, och en app för Garage Museum i Moskva. Och nu jobbar jag med Jonas Lytell som inte alls kommer från konstvärlden, som är programmerare, men vi delar intresset för hur det känns i kroppen, att inte, hur man får fram information intuitivt och inte liksom genom att skriva olika instruktioner, utan hur kan man liksom använda den här som en sorts förlängning. Så här såg det ut i Västerås på ett skyltfönster där vi placerade så att verket på något sätt hade någon typ av fysisk närvaro. Så det här var liksom som ett tänkt förråd för de objekt som sedan gestaltades i det augmented grejerna. Nu kommer jag köra en film samtidigt som jag pratar och hoppas att detta kommer att gå alldeles utmärkt. Vi får se. Se till om det inte går. Och då, det här, för mig var det väldigt viktigt att hur skulpturerna, att de inte bara är där, utan att mycket med mina appar kan man ju säga att egentligen så är det inte så att man är medskapare. Men i och med att den här telefonen som vi har är så mycket av ens privata liv och ens offentliga liv möts i den här telefonen. Och den är så nära våra kroppar. Så att vi liksom gör magin när vi jobbar med AR. När jag gjorde min första app 2015 så tänkte jag så här, jag kommer tröttna på det här om 2 månader. Och nu gjorde jag min då senaste app nu 2022. Så att det har ju helt hållit i ett tag. Men kanske så det, börjar jag se slutet på min konstnärliga resa. Men då var det viktigt för mig att på ett sätt att skulpturerna inte fanns där så att säga när människorna inte var där själva, utan att man aktiverade. Och vi jobbade med så att man gick in i en zon på, jag tror vi la den på 30 meter till slut. Och när man kom in i den zonen så vibrerar telefonen. Och då när man riktar telefonen mot en plats så kan man säga att skulpturen dimper ner från himlen. Så att du liksom väljer på ett sätt med din riktning att den hamnar där. Och det var för mig viktigt för att man liksom, ja men här ser vi, du tittar i gatans riktning och sen så väljer man liksom vinkel på den inom den här zonen. Och då är det som att man själv placerar verket på platsen. Och det var liksom en stor del av det som var viktigt. Och också att det är egentligen att med att då använda det material som fanns på gatan så ville jag försöka hitta den där gränslandet i magi, att det inte är liksom, det är inte en total fantasi, utan det här är också någonting som är möjligt, att man öppnar upp genom det digitala en sorts tänkande där man ser att saker är möjliga, för att de har redan hänt, för det här har liksom hänt på ett sätt. Så att det här är så som man då såg verket. Det var ju en otrolig ett otroligt privilegium att få jobba med Västerås konstmuseum i det här, och att ha det förtroendet att som konstnär få jobba på det här sättet. När man kan säga så här, för en sak som jag tror många som arbetar digitalt på det här sättet vet, det är att de här verken finns ju inte om de inte förmedlas. Om inte någon berättar om dem, om inte någon visar att man ska använda den här appen. Och det är egentligen det som ofta är kruxet, eller det som är svårt, det är så här, hur får du människor att ladda ner den här jädra appen och hålla på med den och liksom gå in i den? Och det tror jag att det är den stora utmaningen. Och då gäller det liksom att kanske mer nudging och att locka och hitta sätt att få med sig människor. Och vad är det man vill med den här upplevelsen? Vad är det man vill med en sån här offentlig konst? Och egentligen kan man ju säga att ja, det är på många sätt det som kanske är utmaningen. Förutom att det också är såklart utmanande
att tekniken behöver uppdateras, att ja, vad är liksom, jag var precis nu när jag var på Munkmuseet, så pratade jag mycket med konservatorerna där, för att mitt verk kommer att vara del av samlingen, och då pratade vi mycket om vad som är motsvarigheten till ett färg som flagnar, som på Munks målningar som blandade väldigt mycket olika tekniker. Vad är liksom motsvarigheten i en digital värld? När ska man gå in som konservator och så att säga, vad är verkets naturliga åldrande och vad är det som man ska hantera? Och de institutioner i Sverige som äger verk av mig som är kopplade till den digitala, de köper ju också in hårdvaran, så att man måste ju också ha då den iPaden som är låst, där appen ligger, som måste sättas igång några gånger om året för att den inte ska förstöras. Och det kommer ju ändå på ett sätt att raderas. Så det är ju väldigt... Det är en osäker framtid. Jag gick själv på Chelsea College of Art i min utbildning. Och där jobbade jag... Där fanns det skulptur, måleri och så fanns det combined media som jag gick. Och där var det mycket som handlade om virtual reality-konsten. Jag trodde det skulle hända snabbare. Det här var ju slutet på 90-talet, men... Det är kanske nu som saker och ting händer. Men mycket av det arbetet som jag gjorde på skolan då ligger på floppydiskar och finns liksom inte kvar. Så att så här ser framtiden kanske ut. Okej. Jag tänkte att jag ändå ska... Det där är det som jag kommer säga nu om Västerås. Och ni kanske säkert frågar mer om ni vill. Jag tänkte att jag skulle börja, eller ändå skulle berätta om den första appen, eftersom det var liksom en... Det var ändå den första resan. Jag fick en fråga av kurator Johanna Udén 2014 tror jag, om jag ville göra en separat utställning i en skog i Uppsala från slutet av augusti till slutet av november. För mig var det liksom både en mardrömsfråga och ett krux, liksom, att jag kände att det här kan jag liksom inte säga nej till. Och då hade jag liksom kollat in, jag visste att Lego hade jobbat lite med AR och också arkitekter hade jobbat lite, men det var ganska outvecklat. Men jag hade i alla fall den här idén och jag hade... träffat den här grafiska formgivaren som jag förstod hade ett intresse i det här. Och det är mycket så när man jobbar som i en konstnärsbudget, så måste man ju liksom hela tiden kanske samarbeta med människor som också har en inlärningskurva. Så jag ringde Bisse och sa så här, det här är min idé. Vad tror du? Han sa, jag har ingen aning. Så la vi på, så ringde han upp 10 minuter senare och sa, vi kör, vi försöker göra det här. Så att vi gjorde ju då... Vi hade liksom en ganska speciell resa eftersom det inte fanns så väldigt mycket som hade gjorts innan. Jag hatar QR-koder, så jag var livrädd för att jag skulle vara tvungen att använda QR-koder för att trigga materialet. Men förstod ganska snabbt att jag kunde jobba med bildigenkänning. Och då var det som att det lösgjordes en förståelse för hur jag kunde tänka om skogen också. Istället för att göra någonting, lägga till någonting till skogen, vilket är meningslöst för den är bra som den är. Så tänkte jag att man kan ju tänka, om jag ställer ut på ett galleri så tänker jag liksom inte på att prata om galleriet så mycket, utan det är konsten att få prata själv. Och det här var en slinga på ungefär 1 kilometer där man kunde gå eller rulla eller stapla igenom. Så att då valde jag att hantera mitt material på ett sätt. Jag har mycket, som alla som jobbar visuellt säkert, att man har mycket bildbibliotek som är kategoriserat i liksom arbete, fritid, man håller på med olika så här bilder. Och det som intresserade mig då väldigt mycket med telefonen, det var att jag egentligen inte vet när jag jobbar och när jag är ledig. Jag har liksom ingen aning längre. När jag liksom, även när jag skapar content så jobbar jag ju, man vet liksom inte hur det är. Och då valde jag att använda 3D-modeller av olika dekorativa objekt kan man säga. Som pedestaler, gardiner, kuddar, sånt som så att säga är meningslöst. Och sen så använde jag bilder som jag hade kategoriserat som arbete eller arbetsplatser eller arbetsytor eller porträtt. Och här ser vi lite, det var mycket saker som kom fram under det här arbetet. En sak var ju att man egentligen inte behöver dokumentera så mycket själv när man gör sånt här, utan det gör människor åt en på egen hand. Men här ser vi lite hur det ser ut. Så att de här, vad ska man säga, de hängde som kylskåpsmagneter kan man säga, de här objekten. Så att, och sen så var det... Ingen, det är det som är spännande med att jobba utanför institutioner. Det är ju många kvaliteter med det, därför att man får människor i ett annat läge, andra förväntningar, andra vanemässiga rörelser och tankar kring hur konst ska upplevas och upplösas. Men däremot så finns det ju ingen som vårdar, tar hand om. Men de hade ett fantastiskt pedagogiskt program, så att om man är ett barn som bor någonstans i närheten av Uppsala så var man liksom där. Och de berättelser som jag fick från... För jag tänkte att barn kanske inte var min målgrupp egentligen. Jag tänkte mer att de... För de är allting så här liksom. Det bara åker runt. Men
De kunde också gå in och göra väldigt intressanta bildanalyser och analyser av materialet. Och här ser vi då, när du kanske är en av de äldre deltagarna, så att det var som var fint var ju också att eftersom det inte fanns någon vaktmästare eller någon guide eller någon människa, så var det så att varje gång som jag själv kom till skogen så kom det alltid fram någon människa till mig och sa, vill du att jag ska visa dig konsten? Och det ville jag ju gärna, men det var ju också då som man kan säga det som är den vackraste saken med människan, eller en av de vackra sakerna med människor, det är att vi älskar att dela med oss. Och jag tror också när man ska arbeta med den här typen av material, att förlita sig på att man på något sätt lämnar över det till andra som vill dela med varandra och prata om upplevelsen. Och för mig var det också viktigt att den här, som man säger, kylskåpsmagneterna som hängde i skogen också hade en kvalitet, en konstnärlig kvalitet, så att den kunde upplevas utan telefonen. Men ett av de vackraste minnena därifrån var när jag kom dit och det var en familj som hade två barn, varav ett var icke-seende och inte kunde gå. Men att de varje dag gick till skogen för att se på hästen. Och det, då jag förstod också att ljud var en väldigt viktig del. Så här, på de här objekten kan man använda konsekvensanalys om man har laddat ner den. Så jag vet inte om det är någon som gör det nu. Pip till om ni gör det. Pip, pip, nej. Så det här var liksom, de här hängde här och printade och gjorde olika saker. Och i den här i konsekvensanalys använde jag egentligen bara, vad ska man säga, precis som allemansrätten, så plockade jag digitalt material och bilder från nätet. Så att det som jag jobbade med var egentligen olika typer av befintliga modeller som jag modifierade lite. Så här är den, det här var då den här hästen som galopperar, den blinda vita hästen som den här triggade. Och sen så, när jag hade gjort det här, tänkte jag att nu kommer jag inte jobba mer med det här var en spännande resa. Men sen fick jag en förfrågan från Konstmuseet i Kiruna, som 2018 var det, 17 kanske frågade mig. Men då hade jag liksom tänkt ganska mycket på den arkitektur som egentligen aldrig ber om lov eller som aldrig söker bygglov. Och det är liksom den här pop-up-kulturen som ju kanske var mer påtaglig då. Olika typer av någon sorts eventgrejer som poppar upp och som vill sälja något 3G-abonnemang till en eller så. Och hur man kan liksom tänka sig att det också är en del av liksom en miljö eller en plats. Då hade Konstmuseet i norr inget eget museum, så att de turnerade runt på olika sätt och kopplade ihop sig med kyrkor eller med andra saker, därför att det finns inte så mycket konsthallar i norra Sverige. Men jag kände efter upplevelsen i Konstskogen i Uppsala att jag ville gärna turnera på sporthallar, för det var min liksom, ja, men där är också kroppen håller på med någonting annat. Och vad jag ville skapa var kanske en, ska man kalla det för, en mer en idé kanske om textil som man inte tänker sig textil. Om jag säger att jag är professor i textil, så är det inte så att man tänker på giveaway-mössor och roll-ups, utan man tänker kanske på hantverksmässigt gjorda vävar eller textiltryck. Att i slutändan vad som turnerade runt var en serie av 5 stycken mattor, kan man säga, som mässmattor med tryck, där jag hade använt former av fontäner. Som var en idé så här om det som är i en liten stad som man samlas runt. Och det som jag ville diskutera var andra typer av sätt att samlas kring det digitala. Och sen 5 stycken roll-ups. Och sen så var det olika giveaways. Där man fick mössor och väskor. Men man kunde också komma med sin svarta fula tröja och få ett snyggt tryck. Det här var då det som man såg genom de här mattorna. Där står det en varg, ett troll, en grill som är övertänd. Här var giveaways, mössan, då blir man solen i universum. Där är den blinda hästen på tröjan, det var den som man kunde trycka på sin tröja. Och sen har vi att man blir som en gammal, en old bat med väskan. Här, de här bilderna kan man också, om man vill, då använda i konsekvensanalysappen. Om ni har laddat ner den.
Det här är ett experiment för att se hur det funkar. Vi får se. Och här är då det trycket som var på mössan som är att man själv blir solen i universum när man har mössan på sig. Planeterna förutom solen. Sen fortsätter den här resan tack Gustav. Sen fortsätter den här resan. Jag kunde liksom inte, det är väl så där, när man har börjat med någonting så tänker man liksom att men nu har jag gjort det vad jag kan. Och sen så börjar, är det något som retar en eller irriterar en. Och då kanske det var just den här digitaliseringen som museer gör av sitt konstnärliga material. Jag blev ombedd att delta i en utställning i Trädgården till Tidska museet 2000, kanske också var 18 då, eller 19. 18 var det kanske. Och då tänkte jag mycket på varför digitaliserar man allting. Det är som att någon ger mig som gör liksom konst av det som ramlar över mig. Så kände jag att det här digitala materialet som museerna gör, det är liksom som en gåva till mig, men att jag inte vet hur jag ska använda den. Kanske. Jag har aldrig gillat Carl Larssons målning. Jag tycker de är raspiga och lite otäcka. Men jag tycker väldigt mycket om liksom Karins kanske, Larssons innehåll. Men när jag kunde ta Carl Larsson och liksom, i lågupplöst Carl Larsson som jag kunde drapera över andra former. Tilska har ju också den största samlingen utanför Oslo, utanför Norge av Munch. Så att här kan man också använda de här delarna, den delen som är Munch-grejen och den här delen till vänster. Vad som är då materialet är liksom, jag tror att i det här projektet så tänkte jag väldigt mycket också mer på vad som händer med mobilens platta yta och att skapa någonting annat i verkligheten som också är platt och den här liksom relationen som uppstår. För mycket av det som har intresserat mig är ju liksom att verkligheten triggar ett annat material och det kanske är det som är med den här förstärkta verkligheten. Ofta när jag gör de här projekten så brukar någon komma fram till mig och säga så, man kan göra så här liksom VR-grejer, man kan liksom vara helt så här, bara åka in i saker. Och jag känner att jag är absolut helt ointresserad av eskapism. Jag är intresserad av att förhöja verkligheten, av att hitta magin i det vardagliga. Här är svanen. Som då. Det här kanske är lättare om man vill testa med appen. Så kan man testa här. Och som sagt, ljud har ju varit väldigt viktigt. Det var ju någonting som nu när jag jobbade med Munch var omöjligt eftersom jag jobbade inne i samlingarna på den största turist- och personmagneten i Norge som var inte riktigt fungerande. Här var Thiels syster och Thiel var väldigt intresserad av Nietzsche. Så det här var en del av bilden som är Nietzsches dödsmask mappad på en mobiltelefon. Alla de här delarna av konsekvensanalys har ställts ut över hela världen på olika utställningar och så. Du har liksom tagit delar och samplat ihop och satt ihop. Efter att det var en sån utställning på Oslo konstförening så var Lars Strandegård väldigt intresserad av att köpa de där mattorna. Men jag tyckte att det lät kul, men jag tyckte vi skulle ha ett möte. Vi hade ett möte här i deras styrelserum. Som är, om man inte är en vit man så känner man inte igen sig på något. Handels, sa jag. Vad sa jag? Handelshögskolan, förlåt. Om man inte är en vit man så känner man inte riktigt igen sig. Men vi hade ett jättespännande samtal om historia. Hur man ska på något sätt, kanske inte vara historierevisionist. Men på ett sätt massera och bearbeta och kommentera historien. Så jag föreslog att vi skulle använda den här, det var fortfarande konsekvensanalys. Den appen höll i länge, vi var tvungna att stänga ner ganska mycket element för att den blev så jävla tung. Men det gick också, så det här är permanent. Den här kan man boka för visning på Handelshögskolan. Men då jobbade jag istället med appen som en skanner, en feministisk skanner. Och behöll lite samma humoristiska tonläge som i konsekvensanalys har varit hela tiden. Som jag brukar säga i föreläsningen, att inga män skadades i den här produktionen. Och här var då olika, det hände olika saker. De har också en otrolig persisk matta som jag såklart också har tvungen att trigga. Och på den så blir det en spinnrock som står och spinner och ett får som vandrar omkring. För att tänka på det. Den här är, om man ser på den första bilden så ser man att det är en ventilations,
ett ventilationsgaller ovanför målningen. Och denna triggar då, om ni använder appen, så triggar den här guldpengar som kommer ur luften. Som har en ganska bra och rolig bild av Handelshögskolan. Här är K. Wallenberg, grundaren av Handelshögskolan i Stockholm. Och om ni använder appen så ser ni att det är en guldring som svävar framför honom. Och det var både såklart en sorts My Precious, Sagan om ringen, tanke, men också för att hans vigselringen på bilden och hans fru var väldigt närvarande i arbetet, men är ju såklart inte porträtterad. Här har vi Josef Naschman som var en annan viktig person på Handelshögskolan. Och med hans porträtt så ser man en salongshängning av andra kvinnliga entreprenörer som var samtida med honom, men också innan och efter. Så det var detta. Så jobbar jag med konsekvensanalys. Och nu ser jag att tiden är, ska jag kanske ta lite. Jag tror att jag berättar lite om några andra appar för er. Om det känns bra. Jag var som sagt professor på Konstfack. Och då, som del av min forskning, så var jag intresserad av att se hur jag kunde arbeta med studenterna i ett verk. Och då, mina textilstudenter är ju väldigt avancerade textilkunniga personer. Men vi arbetade då med en forskare som heter Margareta Ståhl och hennes forskning om den röda fanan i arbetarrörelsen. Och för mig var det intressant att titta på någonting som har så stark kommunikationsvärde, men att faktiskt bara gå in i det textila och titta på det tillsammans med mina studenter. Det var också ett undersökande av hur konstnärlig forskning kan ske gemensamt istället för utifrån bara en persons perspektiv. Så här jobbade vi. Det blev pandemi. Vi kunde inte ses. Då bestämde vi så här att vi tog 6 av de fanorna som fanns. Vi delade upp det i rutor. Och alla arbetade med sin lilla ruta hemma. Vi hade bara en regel, eller 2 regler egentligen. Det var måttet på fanan i slutet. Och det var också att den skulle vara röd. Man fick inte frångå det. Och sen så tolkade vi de här lågupplösta bilderna. Vi kunde inte komma in på några platser och se några fanor. Allting var stängt. Det var pandemiskt tillstånd. Vi tänker lapptäckesteknik och hemarbetet som alltid har varit del av textilarbetet. Och det var spännande i relation till det. Och så här ser vi mina studenter när vi då kunde träffas och sätta samman det här materialet. Vilket var ett fantastiskt gemensamt arbete också, att se hur på en plats där på studenterna ligger mycket press att de ska leverera eget material. De ska komma med någonting som är unikt och det ska vara dem och det ska vara ärligt och sant. Och här var det någonting som vi gjorde tillsammans på ett lekfullt, ganska snabbt sätt. Där de kunskaper och kvaliteter som var och en hade kunde sättas ihop. Sen var det pandemi och man fick inte demonstrera. Och den utställningen på ABF Mint, konsthallen, ställdes in. Och det var ju sorgligt. Men då bestämde vi oss för att gå, inspirerade av August Palm som i en annan tid när det var strejkförbud satte in en annons i tidningen och frågade om folk ville komma med honom på en söndagspromenad. Så vi promenerade från Telefonplan i Stockholm där Konstfack ligger till Norra Bantorget och mötte där Margareta Ståhl som då var vår samarbetspartner i det här. Sen bestämde jag att det här materialet måste också på ett sätt få ett annat liv. Och då kände jag att jag ville liksom på något sätt publicera det här, inte som en text i forskningen, inte som en liksom bara en föreläsning, utan jag ville göra en app. Och då blev det så att då jobbade jag så här, va? Att vi digitaliserade fanorna och sen gjorde vi så att man kan då använda den här appen som heter Together with Red Banners, och så kan man sätta ut en startpunkt och så markerar man var man vill att den här vandringen ska ske. Då sätter man ut en slutpunkt och sen så väljer man en av de 6 fanorna och sen gör den sin lilla textila, lite sorgsna men också fantastiska
promenad. Så det här är då något som man kan göra var som helst i världen. Och här gjorde jag det så himla fint. Det var i Rom. Det var så härligt. Här var den, fick den fladdra i Rom. Så att det här är liksom en, ett sätt att både tillgängliggöra ett material men också ett, att på något sätt tänka på relationen mellan det digitala och textila. Jag tror att jag kommer att det här projektet var ett som jag gjorde med, i, på Garagemuseum i Moskva. Det var en app som egentligen jobbade med propagandaprint från 20-30-talet som var i tidiga, Sovjets tidiga linda när konstnärer trodde på en ny värld, sen vet vi hur det gick. Men i det projektet så skapade jag en app som, man kan säga att en repeterat mönster vill bara täcka hela jordens yta. Det är det, 360 grader. Och var den här, jag försökte koppla ihop hur en pionjär kanske i relation till det kommunistiska projektet och hur relationen med tekniken och hur vi, vår fascination och tro på den kan kopplas samman. Och jag ligger ju där någonstans mitt emellan som skeptiker och frälst. Så att jag vill låta båda de sakerna finnas med. Så att det här var liksom en, den här appen kan göra så att alla horisontella ytor täcks. Du mappar liksom ut mönstret. Här ser vi en liten bild av hur det ser ut i min ateljé här. När jag mappar ut det här mönstret. Och sen är den här textilen då som är en som är sjalar och en som kan klippas med ett zero waste mönster till en overall. Och här fortsätter mönstret att bara egentligen repeteras in i de digitala modellerna och animationerna på ett sätt som att på något sätt skapa till slut kaos. Mycket av de slagorden som textilarbetarna som kan man säga triggade hela den revolutionen var att man ville ha bröd och rosor. Och jag tolkar rosor som konst och poesi. Så att i den här appen kan man också plantera rosor. Bella, då ska jag bara bryta in och vara lite sån här tidsperson och säga att absolut senast 10.30 behöver vi bryta för paus. Jag vet inte om det är så att det kommit in frågor i chatten och lite så. Men bara så att vet, nu är klockan 10.22. Så att du har lite, vet vad vi ligger till. Jag tänker inte berätta så jättemycket mer för er, utan det här var mitt senaste projekt som är Munk Manicure. Och det kommer jag bara dra igenom. Och det är då att jag har arbetat med Munks målningar. Och det är del av en triennal som är första gången nu på Munkmuseet i Oslo. Som heter, den här omgången av triennalen heter The Machine is Us. Och är mycket, ja, mycket som hanterar relationen mellan det digitala och människan och kroppen och naturen. Och då har jag gjort en app som heter Munk Manicure där jag intresserar mig för alla de händer som har rört konstnärens målningar och verk. Det är kuratorer, det är tjuvar, det är konservatorer. Men jag har också intresserat mig för det spektaklet som jag försökte komma åt, det där spektaklet som är ett konstmuseum idag. Och jag tänkte mer att man får, det här är bara mer som jag vill bara visa att nu jobbar jag mycket mer med så här body recognition, att appen känner av kroppen. Men här nere i målningen så jobbar jag mycket stillsamt med, vad ska man säga, händerna som alla de händer som har tagit i Munks målningar, som är nästan som spöken som bara hänger som minne av vad som har hänt. Ja, nu kommer lite fel ordning här. Så att det här var liksom det senaste och kanske mitt sista projekt. Så tänker jag för sig alltid kanske. Men som ni alla vet så är det ganska mycket jobb. Ni som jobbar med den här typen av digital teknik. Det är liksom ett ganska... ja, men det är inte helt enkelt. Det är, jag jobbar ju med, som sagt med väldigt låga budgetar. För det här projektet så är det 80 000. Det som var intressant för mig var det här monumentalrummet där man kunde jobba mer så att kroppar kunde röra sig. För det är en annan sak som händer, det är också i Västerås, att man, när man håller på med appen så blir man väldigt, man tappar sin kroppsuppfattning. Och jag vill inte ha sönder en munkmålning genom mitt verk, för det är inte bra på många sätt. Men i monumentalrummet kunde vi jobba på ett annat sätt. Och där, så det här är en del av bodymappingen. Här står jag och talar med konservatorn och då plockar liksom, appen triggar
på målningarna. Och sen så när du söker upp en person så blir det helt enkelt så att den personen får till exempel då som jag här, blåa händer. Eller här kan man se, där, här är så att händerna så att säga, att händerna triggar liksom. Ett bildmaterial. Eller som här, så blir man liksom, plockar ut delar av målningen som då blir del av kropparna. Det som jag inte hade tänkt som var spännande, det var att man kunde attackera vem som helst med det här. Man kunde attackera liksom vilken farbror man ville. Det var inte riktigt det jag hade tänkt på. Så det här var egentligen det som jag tänkte berätta för er idag om konsten och hur jag använder AR som ett skulpturalt material. Jättekul att höra, Bella. Och vad, jag tycker det är så roligt när du säger det här. Men sen kände jag att jag var färdig med här. Nu är det klart. Och sen så har du liksom bara fortsatt och utforska det här. Ja. Vi ska kolla lite grann. Är det så att det kommit in några frågor i chatten till Bella? Ja, det har kommit lovord om fantastiskt, wow, coolt, men spännande. Men vi har också en fråga som gäller uppdragen. Och hur har uppdragen och konstnärsarvodet sett ut i de här projekten? Ganska stor fråga, men ändå. Men det är en stor fråga. Den första appen, det var ju också en resa som var, jag tror att då kanske jag hade 100 000 allt som allt för det projektet som var i Stadsskogen. Och det, jag har alltid gjort så att jag delar arvoderingen med programmeraren. Så att jag har inte sett någon skillnad på mig och dem, utom att det är jag som gör verket. Men det är så pass lite pengar, så att det är därför också som den här som jag talade om tidigare. Om jag inte känner att jag lär mig något nytt, om inte den personen som arbetar med mig lär sig någonting nytt, då är inte det någon mening för mig. Så att jag har liksom verkligen alltid jobbat med det. Och sen kan man ju säga så här, det är ju lite så att hade jag just gått till ett företag så hade jag både varit alienerad från processen, men jag hade också fått en annan typ av nota. Så att jag är ju väldigt mån om att precis att de som jag jobbar med. Vi hade ju andra utmaningar som var spännande med den första appen. Jag hade liksom inte tänkt på att App Store är, ja, men det är som en utgivare. Och min estetik är liksom inte så kanske tilltalande för dem. Och då fick vi nej på appen. Det var bara så här nej, och så var det så här 5-2, typ inte kul. Det var massa olika anledningar till att de inte ville publicera appen. Och vi kämpade på. Sen sa en kompis till mig som är grafisk formgivare och sa, Bella, du måste tänka mer som folk som gillar fräscha kokböcker. Så då gjorde vi om appens utseende just då. Men vi lyckades inte få den här publicerade, eller vernissagen var i samband med Stadsskogens dag. Så att det var liksom, konsten var däremellan. Att titta på en brandbil och äta någon sorts munkar och ponnyridning. Och där var vi och skulle ha vernissage. Men då gjorde vi ganska bra, eftersom inte appen hade releasats från App Store, så gjorde vi en manuell App Store. Så att jag karvade en skylt som det stod App Store i trä. Och vi tankade in den i mobilerna manuellt. Sittande vid ett bord med en Mac. Så det var ju spännande. Så kan man säga. Så arvoderingen är mycket låg, men det är alltid konsten. Så det är lite grann partnerskapet där som du tänker också med de som så att säga, utför själva det tekniska arbetet, en nyckel i det här? De äger ju sitt arbete i relation till det. Och det kan man säga att, men jag tänker väldigt mycket på hur, nu valde jag, på Munkmuseet så var det första gången som jag valde att inte. Det är lätt att när man jobbar med en app så blir det som att det är ett pedagogiskt verktyg också. Och att man läser ihop det med museets pedagogik. Och det är inte fallet. På ett sätt så är det lika mycket som målningen bakom dig. Så känner jag så här, nej, institutionen får stå för verkskylten. Institutionen får stå för det pedagogiska. Så där har jag kanske lärt mig lite mera. Mm. För jag har ju liksom en väldigt pedagogisk läggning också. För att jag älskar pedagogik. Ja, men spännande att höra dig resonera. Jag tror att det kanske finns möjligtvis någon mer fråga i chatten, och då tänker jag, skulle det vara okej för dig, Bella, att du svarar på det i chatten? För att vi behöver ta en paus nu. Vi tackar dig så jättemycket, Bella Rune, för att du var här och berättade och visade dina superspännande projekt. Kul! Ja. Och så gör vi så att vi tar paus nu. Fram till klockan 10.50 ses vi igen och kör nästa programpunkt. Då kan jag också säga, jag kan bara säga till dig att du har ju min presentation. Så om det är någon som vill titta på bilderna med appen efteråt som inte har fått göra det, så kan man ju dela dem. Ja.
Evenemang. Hej. Hej.